Nej. Vi har ingen mer fika. Pappa, vad är väskan? Jag har ingen fika, hörru du. Pappa, finns det bullar väl i? Nej, inte till de här grabbarna i alla fall. Eller flickorna. Nej, jaga inte Noel. Jaga inte. Gå. Kom nu. Nu ska han bada. Nej, han ska dricka vatten. Mamma. Så, nu smyger vi iväg. Innan de hör att vi ska fika igen. Nej, den ska bada nu. Nej, det är så tidigt morgonen. Här finns en fotbollsplan. Fotbollsplan? Mm. Där kan vi fika. Vart då? Mm. Här på bänken? Mm. Ja. Så länge inte ankorna kommer igen bara. Nej. Mm. Nu har vi gått. Pappa, nu har vi hållit. Tror du det? Jag hoppas inte, jag vill ha fika för mig själv. Jag vill ha fikat för mig själv. Jag vill inte ge dem till ankorna. Inte jag heller. Vi får också ha. Ja. Då fikar vi då. Nu flög ankorna iväg. Flög tillbaks. Behöver du hjälp, Noel? Här ställde jag väskan. Men ankorna flög iväg igen. Noel, klättra därifrån istället. Nej, så där får man inte göra. Noel. Man får inte klättra den vägen. Det kan komma andra barn som kör på dig, vet du. Här borta, klättra här. Här kan du klättra själv, kom. Men där vågar jag inte. Jo då, jag hjälper dig. Okej, vill du också köra, pappa? Nej. Ja. Ja. Klättra upp här, Noel. Här? Ja, Vincent, du kan ju följa med Noel och visa. Så kan du göra. Ja, nej, Vincent! Förstör inte för Noel. Försiktigt. Bra. Titta hur Vincent gör nu. Va? Sådär? Ja.
jättebra. Ska ni hålla i det där uppe också? Superduktigt. Jätteduktig. Får hålla balansen. Titta, du kunde själv. Ja! Och så ruskanan. Den kan du inte klättra upp för själv. Ta andra vägen istället. Klarar du det där? Ja, får se då. Kom du upp, Vincent? Bra jobbat! Försök själv. Nej, jag kan inte för. Hej Noel! Så tar du fötterna upp på nästa däck. Lägg fötterna här. Så, jättebra. Sen ställer du dig upp när du kan. Håll i kedjorna. Ja. Ja, gör det. Bra. Ja, så nästa fot här på det här däcket. Nej då. Kom inte. Så får du hålla i däcket ovanför dig sen. Bra. Jättebra. Så lägger du fötterna på andra däcket här. Där, så ja. Jättebra. Ska jag ge dig lite fart? Jag kan ge dig lite fart. Så. Bra. Så ja, superbra. Ja då. Jag Äppkungen. Säg hej då till kameran då.
Noel, säg hej då till kameran. Är det mysigt? Nu ska jag få vatten i lagen. Nej, då tappade den. Blir ni inte blöta? Varför kan jag få se? Ja, jag filmar bara. Nu vart det lugnt. Ska vi gå mot stan nu då? Au. Kom nu killar. Kom nu!
är dina. Ja. Bägge. Ja. Häftigt. De är ganska jämnåriga, eller? Nej, 2 år mellan dem. 5 och 3 år. Ja, lycka till. Mm, tack. Noel, Noel. Noel, inte klättra. Kom nu. Noel, nej. Gå ner. Får inte sitta där uppe. Jag sitter här. Men kom nu så går vi vidare. Vi hinner göra det. Men gör det då. Va? Åh! Vad är det? Vincent, kom. Vart ska du, Noel? Men kom. Ja. Kom då. Nu kommer de ju aldrig låta oss vara i frisen. Men snälla. Vi får leta reda på dem först. Jag vet inte vart de är. Jag sitter där kråka. Där är de ju. Får du ta lite bitar av den där och ge dem? Jag vill också. Så här? Mm, ta en bit och också ge till ankan. Jag vill ha en ankan där. Akta så du inte ramlar nu. Varför jag vill ha en mat? Jag vill också ha en. Så himla smuligt. Får klämma ihop den. Fort, nu kommer ankan här. Nej du, det är min väska. Jag vill också ha en. Jag vill också vila. Jag vill ha en till mig, pappa. Nej, jag vill ha en. Kan jag få också? Nej, vänta lite Noel. Akta fingrarna bara. Akta fingrarna som Vincent.
Ta loss pappret först då, Vincent. Ta loss pappret. Men det går sönder då. Håller du i den här lite fort? Kan du filma ankorna? Nej, Noel. Inte än. Ja, det var så himla smuligt. Ska du också kasta en bit i ankan? Nu har ankan precis nedanför det. Nu kommer kråkorna och allting. Så nu lägger vi bort det där nu. Ja, nu lägger vi bort det där. Här ser inga vad det är suddigt. Kom, nu går vi till stan. Vadå, har en? Titta pappa. Du är en rås fel. Ja. Nej, rör inte det där. Det kan vara blä. Noel, kasta iväg. Det är blä. Nej, det kan vara smuts på dem. Inte plocka upp. Behöver ni gå på toa eller? Ja. Ja, vi ska äta snart. Säg hej då till kameran då. Hej då. Hej då, ankorna. Vincent, tror du den där kulan är varm? Tror du det? Akta så du inte tappar den där i nål, för då är den borta. Börjar nu. Ska jag jobba? Ja. Okej, Arja leker börjar nu. Skrika. Bara se arg ut. Okej då.